det är helt, det, ja, precis, det är helt skrattretande. Alltså det är så förvrängd och förljugen historien. Vad de glömmer är att berätta om hur de här tjuvpacken har liksom dragit runt och stört och parasiterat på Norden, på Europa i flera århundraden. Och inte gjort sig skyldiga till annat än att stjäla. Det är det enda de kan, stjäla och liksom vara allmänt lata och sönderavlade. De avlar ju bara inom de egna leden och gärna med syskon och getter och höns och annat skit. Det är riktigt jävla skräpfolk vi har att göra med.